Välkommen till Rika Tillsammans-podden avsnitt 22. Idag så tänkte jag att det handlar om lite frågor från bloggen, bland annat om sparande till barn, amortering versus sparande och lite andra saker. Jag heter Jan Bolmesson och jag har min fantastiska fru Caroline med mig. Hej! Och den senaste 2 veckorna har vi fått jättemycket kommentarer och feedback från er lyssnare och läsare och tittare på YouTube. Och en av dem, liksom vi får både fantastisk feedback och lite jobbig feedback. Den ena jobbiga feedbacken jag fick var att här i ett avsnitt förra veckan eller förra veckan så använde jag uttrycket sparmongo och det var flera som hörde av sig och så var så här, det där var inte särskilt lämpligt uttryck. Och jag håller med, så sorry, jag lovar jag kommer aldrig mer använda det uttrycket igen. Men sen så får vi ganska annan feedback också, som det här vi pratade om, det här med väska. Att jag där, ja. Vet, mina lyssnare, de köper ju inte en sån här flera väska för flera tusen. Men då trodde du? Trodde jag, ja. Men då hade vi Magnus, tack Magnus, som skickade in en bild på sig själv och en stor sån här, jag tror det var det en Louis Vuitton-väska. Ja, en weekendbag. En weekendbag. Och han sa så här, den är fantastisk. Jag gick in i affären och skulle köpa en korthållare, men det var slut. Så nu kom jag ut med en Louis Vuitton-väska. Väsentligt mycket dyrare kan jag tänka mig. Det här förmodligen. Än en korthållare. Ja, så insikten min är så här, det är så här, gör inga antaganden. Det finns, nej, man får inte göra antaganden om sina lyssnare och tittare. Nej. Absolut inte. Så att vi liksom så här, vi uppskattar det jättemycket som vanligt. Vi läser allting, även om jag inte hinner svara. De här senaste 2 veckorna här i november har varit fullt ös för mig. Så att jag känner att jag har dåligt samvete att jag inte har tagit hand om er lyssnare och läsare på det sätt som jag hade önskat. Men däremot så blev ju den här Lysa-artikeln blev ju väldigt uppskattad, den här jämförelsen av de tre artiklarna. För att både Jonas Lindmark på Morningstar hört av sig, DI gjorde en artikel på den också. Där de liksom så här inspirerades. Men den kom väl i rätt tid så att säga. Ja, och jag hoppas få återkomma till det här med sparrobotarna. Men de som inte har läst Lysa-artikeln, vad... Alltså det var kort. Det var ju den här jämförelsen mellan Nordnet, alltså de här robotrådgivarna. Det här som jag tycker är bra att liksom ha funnits i USA i flera år, det här med Betterment Wealthfront. Alltså det är mer eller mindre en hemsida med en dator där du svarar på ett antal frågor och sen så får du ett förslag på en portfölj, typ en nybörjarportfölj eller globala barnportföljen. Hur man ska placera sina pengar. Ja, och så väljer den både tillgångsfördelning och vilka fonder man ska också balansera den om automatiskt. Och detta är väl första versionen 1.0 liksom som Nordnet Avanza har släppt, men varken Nordnet eller Avanza var särskilt bra. Utan det som jag kom fram till var att den här artikeln liksom Lysa var den som har den bästa tjänsten hittills. Lysa är ett företag, ja. Så, men istället för att ta upp hela det avsnittet, man kan titta... Man kan kolla på det, man kan lyssna på det. Man kan både lyssna på det och titta på det. Du var inte med i det avsnittet, utan det gjorde jag själv. Men jag tänkte, vad sa du, Wealthfront? Eller? Ja, nej, men det är den amerikanska. Det har jag hört talas om. Ja, men det är den amerikanska. Men det kan inte vi... Nej, vi svenskar är bra. Vi har ju då typ Lysa, Nordnet Avanza, och Nordnet Avanza var inget vidare. Sen fick jag jättebra feedback av Jonas Lindmark på Morningstar som var så här, ja, alltså vi har ju den här lagstiftningen om finansiell rådgivning och det är väl tveksamt om Lysa uppfyller den. Men om man liksom bara ser det som att förvalta sin portfölj så tyckte jag att detta var ett bra alternativ. Men nog sagt om det, tänker jag. Utan jag tänker att vi skulle i förra avsnitt prata lite om det här uppföljning på bostaden är inte en investering. Ja. Och där fick vi också jättemycket bra feedback att liksom, vi pratade inte alls om det här med bostadsbristen. Eller att man bygger ganska mycket. Ja, och, så att vi kunde tagit upp bostads. Ja, att vi kunde tagit upp att man bygger mycket mer. Och till exempel, alltså om man är så här superintresserad av det här fallet med bostadsbubblan, då rekommenderar jag faktiskt Lars Wilderings blogg Cornucopia. Han skriver om bostadsbubblan typ 2-3 gånger i veckan. Det är ju mycket där jag... Han är mer intresserad än du, ja, av bostadsbubblan. Jo, men han tar det mycket mer från så här, typ han skrev ju redan i våra så här Blanka JM och alla de här företag, det kommer gå åt skogen. Och sen så har han bygger hus. Ja, och så har han full koll på så här bostadspriserna i olika områden. Och Husmask tror jag att det är en sån tjänst som man kan se förändringarna. Ja. Så nördig är inte jag, utan för mig räcker det så här. Bostaden är en konsumtion. Liksom så här,
det ska inte öka i värde över tid, utan man ska bo, inte för att tjäna pengar, men för att man tycker att det bidrar med andra värden i livet. Men jag vet att du hade en fråga kring det där. Vi hade en läsarfråga från Fredrik som berättade att han hade ett samtal med sin bank. Han förklarade att han funderar på att sluta amortera på sina lån. Mm. Och istället sätta av i global indexfond cirka 5000 sparande per månad. Mm, det måste varit populärt hos banken, eller? Han skriver så här: jag blev nästan dumförklarad av dem, för de tyckte absolut att jag skulle amortera istället. Så att jag fick ner lånen och i framtiden kunde låna mer istället. Och det är klart att det beror på hur mycket lån man har. Ja. Men han ville i alla fall gå emot deras linje och köra på ett sparande som ger mer i avkastning jämfört med vad lånet kostar i ränta. Och han undrar vad du har för kommentar. Alltså vad jag tänker kring det där. Jag har faktiskt där finns en artikel på bloggen som heter just det här, amortera eller investera, tror jag att den heter. Och alltså min, nu återigen så här, jag är ju en fegis där. Så jag är ju så att man bör ju amortera, jag säger så att man bör ju amortera i alla fall ner till 70% minst. Det tycker jag. Och sen tycker jag faktiskt man ska amortera den där 1% om året ner till 50% total belåning. Men sen så tycker jag nog att när man har passerat 50% belåning på lägenheten eller på huset, då tycker jag inte att det är värt att amortera. Men varför just de här gränserna? Ja, men för att jag tycker ändå att 50%, alltså när vi pratar om bostadsbubblan, pris, jag tror inte att priserna kommer falla mer än 50%. Tittar man på så här bostads... vad heter den? Och myndighet... Boverket. Gud. Tittar man på Boverkets rapport så skrev de så här, mellan 18-35% så kommer priserna falla. Tittar man på 90-talskrisen så var det ungefär också runt 30-50%. Tittar man på den här boken med Rogoff och Annorlunda nu, så om jag inte minns fel, så var det också så här upp till 50% under en femårsperiod. Så jag tror inte att bostadspriserna kommer sjunka mer än 50%. Jag kommer säkert ha fel och få äta upp det här, men jag tror att det är någonstans en rimlig gräns liksom. Men jag tycker inte heller att det finns, alltså som så många människor gör, att de överamorterar. Alltså du och jag är ju i den fasen nu också att vi amorterar ju 2% om året på vårt hus. Vi har egentligen möjlighet att amortera mer. Men vi har ju valt att inte göra det, utan vi investerar pengarna istället. Och rationalen bakom detta är att vi amorterar redan 2%, 2 eller 1% om året. Det är tillräckligt. Och sen precis som han skrev, jag tror han skrev att det var 1,3% i ränta. Mm. Tittar man på företagen på börsen idag så tror jag att direktavkastningarna ligger på ungefär 3%. Så om man bara ägde aktier, sket i om de går upp eller ner, utan bara tittade på direktavkastningarna, så ligger de på 3%. Det betyder att för en hundralapp så får han in 3 kronor. Han ska betala 1,30 ut. Det betyder att det är 1,70 i vinst för honom. Mm. Så att, för direktavkastning är... Det är när företagen de går med vinst och så delar de ut vinsten. Ja. Och då brukar man säga att i genomsnitt så ligger väl direktavkastningarna på ungefär 3%. Okay. Och har man fonder så får man inte direktavkastning på kontot, men då ökar fonderna med samma. Så man går inte miste om avkastning i fonder. Den frågan får jag rätt ofta. Mm-hmm. Så jag tycker att om det är så att han ligger på under 50%, skit i amortera, spara, skit i vad bankmänniskorna säger. När jag kommer ihåg, nu kanske jag kommer göra mig ovän med en jäkla massa lyssnare igen, men jag kommer ihåg att jag var... De gillar det. Ja, men jag blev så upprörd ibland. Och jag kommer ihåg vid ett tillfälle när jag höll en föreläsning så var jag så upprörd. Jag vet inte ens varför jag var så arg då. Men då var det så här, publiken, jag tyckte inte riktigt de fattade, så jag ville verkligen vara supertydlig. Så då säger jag så här: för Guds skull, man går ju inte till en fet människa för att lära sig gå ner i vikt. Man går inte till en flintskallig människa för att lära sig sköta håret. Du går för tusan inte till en bankman för att lära dig sköta ekonomin. Hade de kunnat någonting om ekonomi så hade de ju inte jobbat på bank. Och det blev helt tyst i lokalen. Men liksom så här, min rational här är väl också så här att man kan ju inte vara förbannad på bank, på de som jobbar på bank. Alltså deras uppgift, vad många glömmer, är att när du och jag jobbar på ett företag, så vad är vår uppgift? Vi ska ju tjäna pengar till företaget. Mm. Eller hur? Jobbar man på bank så är ens uppgift, man ska tjäna pengar till banken. Mm.
Och därför är det ju så att för en banktjänsteman så mycket riktigt kommer ju bankens perspektiv först. Och banken vill ju att du ska amortera för att det sänker deras risk. Banken vill att du ska köpa deras fonder för det är det du tjänar mest pengar på. Så i detta fallet ska jag säga till Fredrik, grattis till att du är de där 5% som gör det som 95% av befolkningen aldrig gör. För att de fem, liksom, eller i framtiden får det där som 95% av befolkningen aldrig kommer att få. Så jag är så här, amortera liksom det som du kan. Och, men för, detta är då bygger på att man investerar de andra pengarna, inte att man konsumerar dem. Nej, men det vill han. Han vill investera dem. Ja. Jag tycker att vi kan ta det i ett annat avsnitt, varför vi har sån respekt för banken. Och hur det har, alltså, hur det ja, vi kan ta bli. Det. Alltså, ja. Nej, men för jag tänker att banken har väl traditionellt sett varit en institution som man kommer med mössan i hand till. Ja, så var det i början av 1900-talet. Man har pengar, man kanske kan få låna och de kan säga nej. Och jag har ju aldrig varit där själv att jag har kommit med mössan i hand på det viset som man kanske gjorde jag tror, men, precis, men jag tror att det handlar om för att banken kan ju säga nej. Och det är inte så många andra som kan påverka vad du kan få bo eller inte. Och så nej, säger banken, de kan påverka. Men i dagsläget så håller jag med om att det är jättekonstigt. Alltså för att banken, om vi tar SEB, Handelsbanken, Nordea, Swedbank och Danske Bank. Det är ju same same. Funkar det inte på den ena går det till andra. Alltså när vi skulle köpa det där huset i Flyinge. Alltså vi fick ju 7 nej på rad. Den ena anledningen dummare än den andra. Alltså vill ni ha... det finns en artikel på det där. Det där var ju helt crazy. Men det här handlar om att vara så säker på sin egen grej. Och liksom till banken går vi så här, åh snälla rara, får jag lov att köpa den här boendet? Jag lovar att jag kommer att ta hand om det. Ni kan ta pant. Om jag inte betalar så kan ni kasta ut mig och se det. Så banken tar ju väldigt låg risk. Tänk om jag gick in på samma sätt i en skoaffär. Bara så här, hej snälla rara, får jag lov att köpa ett par skor? Jag lovar jag kommer använda dem och jag drar av i kreditkortet så är det pengar på det. Och jag kommer tillbaka om 2 veckor så kan du få bestämt om jag kan få lov att köpa de här skorna eller inte. Alltså det är ju absurt ju. Ja, det är samma sak. Men... alltså vi behöver liksom så här sluta ha den här respekten för auktoriteter. Jag tror också det är i modern tid att man har respekt för banken för att man kanske tror att det är svårt med ekonomi. Ja, men precis. Men det där är ju det som gör mig så förbannad och får mig gå igång. Att finansbranschen har ju byggt upp den här myten om att det ska vara svårt med pengar. Och de tjänar ju pengar på det. Alltså ju svårare en strukturerad produkt är, man till och med kallar för en spax. Vad fan är en spax för något? Det är det verkligen igång. Ja, men precis. Vem kom på namnet att kalla så här... för, liksom, och sen så kan man liksom reda 50 sidor till det där. Till och med jag som tycker att jag är ganska skärpt att läsa elektromagnetisk fältteori. Läser jag och jag fattar inte. Och sen ska jag betala. Men halva grejen är att om det vore enkelt så skulle de inte kunna ta betalt. Nej. Det är ju därför jag tänkte på den boken vi läste. Simma med hajar. Upprörd. Ja, men minns du den boken som jag hittade på ICA till dig? Simma med hajar, och jag kommer inte ihåg författaren. Men han berättade, det var en journalist i London som hade intervjuat jättemånga människor som jobbar på olika ställen i City. Ja. I City kallar man ju det. Mm. I Londons finanskvarter. Ja. Vad heter det? Canary Wharf. Ja. Ja. Och det var ju så himla spännande hur han observerade hur de hade liksom ordentligt skräddade kläder, fina klockor, hela den grejen. Och att många var ju medvetna om att det här har vi för att vi ska se seriösa ut. För vi ska se tillförlitliga ut. Människor ska vi ska se ut som vi tjänar pengar. För då, när människor kommer till oss så ska de känna att de kommer till någon som kan sin grej. Mm. Eller hur? Mm. Det tyckte jag var väldigt spännande. Ja. Nej, men det handlar ju om det här att banken, alltså vi sätter oss i ett sådant här informationsunderläge eller att banken har det här övertaget och det är där jag blev förbannad för jag är såhär, nej sluta med det, alltså de är så pass lika idag att gå till den ena banken, får du inte det du vill så gå till nästa bank, alltså det är ju samma mjölk de säljer. Alltså nu ska jag få ett hemligt tips, detta är mitt bästa tips, så här har jag gjort i många år. Det är så att jag har 2 banker. Nu vet jag, hoppas att Göran, vår bankman, inte hör detta här på Swedbank.
Men vi är ju kunder hos SEB också, men vi har typ inga affärer hos SEB. Men varje gång, nu var det ju länge sedan, men när vi skulle köpa hus och göra massa grejer, då gick jag ju alltid till SEB först. Mm. Och sen så tränade jag ju där och så sa jag så här, jag vill göra den här affären. Och så fick jag alltid alla nej. Och jag är inte så där smart att jag kommer på det smarta att säga i stunden, utan jag måste alltid så här tänka och googla och liksom läsa på. Men jag skrev ner alla de här frågorna. Jag spelade in de mötena i smyg på iPhonen. För man får ju liksom så här, i Sverige, i Sverige får man spela in någon annan. Bara den ena parten medvetet. Så den andra behöver inte veta om det. Men bara du vet om det så är det okej. Okay. Och sen så gick jag hem, googlade alla de här svaren. Och sen när jag träffade Swedbank, då var vanliga bank. Så ställde de ju exakt samma frågor. Och då hade man ju googlat fram alla de här svaren. Och så lät man så sjukt smart. Så de tänkte så här, gud, han har nog tänkt igenom det här och liksom så här det finns inte mycket. Men de inte fattade var ju att jag hade ju bara tränat innan, att jag hade ju varit på en annan bank. Så mitt tips är så här, skaffa dig en träningsbank. Är du kund på Swedbank, gå till SEB eller någon annan och sen gör vice versa. Liksom, det är ingen, alltså allt handlar ju om träning. Mm. Bra, absolut. Nu slutar vi prata om banker och blir bara förbannad. Ja, men vi kan ju gå vidare till något annat här. Ja. Vill du prata om det här med spara till barnen? En fråga som du får jämt. När du vi var ju i veckan och höll föreläsning för F-gruppen här i Malmö. Föräldragruppen. Alltså, jättefint initiativ. Så här, man säger som barn med bebisar. Barn med bebisar. Föräldrar med bebisar, att man liksom håller en föreläsning på dagtid och så får man ta med sig sin bebis och så är det liksom okej. Det handlar ju om lite olika grejer. Nu så pratade du ju om spara till barnen. Ja, ibland precis. Har de föreläsningar om livspusset eller något annat. Och det i alla fall så var vi där och pratade och en av de första grejerna som jag brukar säga var så här att men varför ska man spara? Varför ska man spara till sig själv? Varför ska man spara till barnen? Vilket jag för övrigt tycker är en av de bästa frågorna man kan ställa sig. Barnen borde ju ställa en fråga till oss vuxna. Så här, varför sparar vi till det? Men i alla fall så sa jag också där att man bör ju inte överspara till barnen. Och sparar man då mer än barnbidraget, då tycker jag att då översparar man. Liksom. Sparar man för mycket. Ja, så att för sparar man en 1000, då är det 1050 kronor. Till barn och så med 8% avkastning, alltså det blir över 500 000 kronor. Liksom att ge ett barn 500 000 kronor, det är 18, det är för mycket pengar. Alltså liksom de ska bo i typ en etta och plugga eller liksom så här innan de ska flytta vidare. Så att det handlar inte om, alltså man får inte stjäla barnens möjlighet att lära sig, ja, liksom bygga egna muskler. När du och Charlie skrev boken så gjorde ni intervjuer med människor som har ackumulerat pengar på olika sätt. Ja. Och de sa att de hade inte alls jobbat på det viset om de hade fått pengar från början. Precis. Mm. Alltså de flesta sa så här, jag hade haft mindre pengar idag om jag hade fått en stor summa när jag var 18. Och det var typ Tobias Schildfart, Claes Hemberg, barnpsykolog Mattias Andersson. Massor av människor. Så att detta hade ju lite den udda effekten. Freja kommer väl hata oss för detta när hon ser det här avsnittet när hon är om 10 år. Men vi slutade ju faktiskt bara till Freja efter att vi skrev boken. För vi konstaterade att en lagom summa till ett barn vid 18-årsdagen ligger på runt 200 000. För att då är hur mycket ska man spara då? Är det 405, om man börjar när barnet föds så är det 400 kronor i månaden. Ungefär 450. Mm. Så det ligger till och med under snittet för vad en genomsnittlig förälder sparar i Sverige. Och då sa vi så här, anledningen till varför till exempel vi sparade till Freja och varför många föräldrar. Det handlar om att när man fyller 18 så inträffar ju tre grejer samtidigt. För det första ska, liksom, hur mycket man än älskar sitt barn så vill man inte att det ska bo hemma för alltid. Nej. Så det ska ju hitta ett eget boende. De ska sköta sin egen ekonomi för första gången och de ska liksom börja plugga eller börja jobba. Så att det är tre grejer, att sköta ekonomin, boende och liksom ett skifte i livet. Och allt det faller samman, liksom inträffar samtidigt. Och då tänker vi att som förälder kan man då hjälpa till med en del av kontantinsatsen. Men återigen, inte hjälpa till med hela kontantinsatsen utan barnet behöver anstränga sig också. För att ger man en stor summa pengar utan att det får hjälpa till eller utan att ge kompetens så kan det liksom lika gärna hjälpa som det kan hjälpa. Mm. Och där hade jag en sån vanlig fråga som också kom i torsdags flera gånger. Det var ju det här med ISK och LKF.
Och liksom en gång för alla, spar man till barn, spar i ditt eget namn i kapitalförsäkring med barnen som förmånstagare. Gör man det i ISK så får det nackdel att barnet får pengarna när du fyller 18. Plus, spar du ett ISK i ditt eget namn så kan du inte överlåta ett ISK, utan då inträffar skatteeffekt om du ska ge pengarna till barnet. Så kapitalförsäkring i ditt namn med barnen som förmånstagare. Och sen också, spar du till barn, spara till alla barnen i en pott. Det är också sådana här klassiker. Och anledningen är att det kan bli väldigt orättvist annars. Jag brukar ju ta det här exempel. Det beror på hur, vilka decennier man har. Ja, men jag brukar ju ta exempel med mig och min bror. Hade mina föräldrar sparat en tusenlapp i månaden från 81 till 99 så var det 2,7 miljoner. Och min bror är född 85, 85 till 2003, 600 000. Så att det hade ju blivit liksom diffat på 2,1 miljoner bara för att min bror är född 4 år senare. Och det är liksom djupt orättvist, tycker jag. Mm. Ska vi ta en sista fråga? Vi har 5 minuter på oss. Ja, 5 minuter. Vi har Joakim som har mejlat och skrivit. Jag ska köpa bostadsrätt med planerat tillträde i december 2017. Mm. Och det kräver en kontantinsats på 700 000. Mm. Och nu har han de tillgångarna på ISK. Mm. Och här står att han har sparat ihop det här de senaste 5 åren. Jag måste bara säga att det är good work. Bra jobbat, Joakim. Ja. Men han säger att det känns olustigt att sälja av så mycket inom kort varsel och inte etappvis över längre tid på grund av svängningarna i börsen. Mm. Ska jag har du tips på hur man kan lösa försäljning på bästa sätt efter rådande omständigheter? Nej, det är ju jättesvårt. I slutet av december en bra tid att sälja? Det är jättesvårt att säga någonting. Ja. Gud, alltså jag anser ju att pengar som ska användas inom liksom 5 år ska ju inte finnas i aktier eller fonder överhuvudtaget. Så här har han ju det förmodligen fortfarande i fonder, vilket redan där för mig är så bara för att börsen kan ju falla. Alltså när den faller så går det ju snabbt. Det är inte säkert man vet att man ska... Nej, men han hade ju ett datum nu. Att nej, nu hade han ett datum. Ja, så då skulle... Alltså jag är en fegis. Jag kan fatta problemet. Ja, men jag är en fegis. Hellre de pengarna i handen än spekulera att jag kan få ett par procent mer. Alltså vad kan han få? Säg att börsen går upp 8% i genomsnitt. Säg att det är 1% i genomsnitt, kanske 1% i månaden. Och liksom, nej, man kan inte ens räkna så. Nej. Jo, men grejen är att du tänker ju att... Jag tänker att Joakim risk har tänkt att han ska ha de här pengarna till en lägenhet eller något liknande. Men han ska väl flytta den 20 december? Jaja. Men han kanske inte visste det för 5 år sedan. Han kanske bara ville spara ihop mycket pengar. Ja, absolut. Men nu har han ju pengarna i och ett ISK. Och då kommer problemet. Hur gör man då? Jag säljer av dem. Jag hade sålt av allt. Allt på en gång. Okay. Men så här, det är den frågan han ställer. Jo, men precis. För jag tänker så här. Alltså börsen, alltså det är inte ovanligt. Alltså vi har haft nedgångar på börsen. Nu var det, tror jag, 1987. Då gick börsen ner 27% på en dag. 27% på en dag. I hans fall, det hade varit 210 000. Mm. Han hade kunnat bli av med på 5 dagar. Mm. Så liksom så här, vad ska han säga till mäklaren och till dem så här, sorry, jag har blivit av med kontantinsatsen. Nu säger jag inte att det kommer hända. Men det har hänt, det är inte ovanligt att vi ser nedgångar på 5-7%. När vi hade Brexit-krisen, då tror jag att börsen gick ner 8% på den måndagen direkt därefter. Alltså de nedgångar, detta är ju därför jag säger, alltså jag är fegis. Jag pallar inte med sådana nedgångar när jag ska använda pengarna på kort sikt. Det är ju därför jag säger så att från 5 år eller längre, på 5 års perspektiv, så är inte en nedgång på 8% särskilt mycket. Men hade han frågat mig vad jag hade gjort i hans situation om jag visste att jag skulle flytta om tre veckor och jag skulle behöva betala 700 000 kontantinsats, jag hade haft dem i aktier, då hade jag sålt av rubbet på måndag. Ja. Och sen hade jag varit så här, okej, jag visste att jag hade kunnat gå upp 5%. Jo, men jag tror inte det är det som är hans problem. Alltså att han kan jaga procentandelar. Utan det är mer, frågan var, ska man sälja allt på en gång eller ska man sälja etappvis? Ja, men varför vill man sälja etappvis? Det är ju för att man vill spekulera att det blir högre. Ja, det är möjligt. Ja. Nej, jag nej. Vet inte, jag har aldrig sålt av någonting så stort. Så att jag tänkte kanske inte tanken fullt nej, men det är, jag vet inte. Men det är bara jag som får den där känslan. Att jag är bara så, jag är lite, ja men jag är fegis. Så att jag hade gjort hellre pengarna i handen än potentiell vinst i skogen. Ja. Fast så heter det väl inte det uttrycket. Nej, men det var bra sagt. Ja. Well put.
Jag tänker att vi håller här för idag. Och återigen, tack för att du lyssnar och tittar på de här våra avsnitt. Följ oss på bloggen. Har du fler frågor, kommentarer, funderingar, skriv dem på bloggen. Från och med nästa vecka så kommer jag vara mycket mer närvarande, för min mest intensiva period här är över. Så att över imorgon. Kommer vara mer närvarande för mig också. Ja. För sin fru och sina bloggläsare. Ja, precis. Det låter ju jättebra. Ja, jag har ju misskött er alla de här tre veckorna. Återigen, tack så mycket. Ha det så bra. Ha en skön nästa vecka.